Tjena tittare och välkomna till den här lilla vloggen här. Sitter i mitt vardagsrum som ser ut något sånt där. Typ. Man kanske inte såg det så himla mycket. Anledningen varför jag gör den här vloggen är för att jag tänkte säga att jag ska dra ner till Dreamhack om ungefär sådär typ 4 timmar. Då drar jag ner till min brorsa som bor i Norrköping och sen drar vi därifrån imorgon vid typ så här runt 9:30 tiden, så vi är på Dreamhack ungefär vid 12 imorgon då på torsdagen. Så det var i princip en anledning varför jag skulle göra den här vloggen, för att säga det. Är det någon som vill träffa mig på Dreamhack så sitter jag på platsen D38 plats 9. Och det kanske inte, jag kommer antagligen inte sitta exakt på den platsen på grund av att vi är runt typ såhär 10 som ska dit utan mina polare, och vi kommer säkert byta lite platser om vem som vill sitta bredvid vem och typ lite liknande sådär. Så någonstans runt bord D38 plats 9 där, så jag kommer åka ner dit med Akion kommer vara där om ni har sett Minecraft-serien. Koken kommer också vara där om ni har sett Q-World-serien. Så det är nice. Fan, det är så jävla tidigt på morgonen. Eller inte tidigt, men jag är sjukt jävla trött. Så är någon som vill träffa mig där, hojta till, så ses vi på Dreamhack. Och det kommer vara sjukt mycket streaming också antagligen. Så surfa in på twitch.tv/noclipspelar. Jag har ju bytt nu ifrån noclip till noclipspelar på grund av lite... lite strul med Twitch och med Blizzard. Så hoppa in på streamen, säg hej eller någonting, så ska vi ha jävligt kul. Så vi ses då.